den betyder väldigt mycket. Istället för att bara se negativt så känns det mycket mer positivt idag. Det är inte så många som jag har berättat det här egentligen för, men de som vet om det, de reagerar väl positivt och ser att någonting har förändrats. Att jag är mer vaken, lyssnar istället för att bara titta åt ett annat håll. Det är väl den skillnad som mina närmaste har sett. Att jag har fått mer fokus. Piggare, alertare. När jag stiger upp på morgon, ofta tidigt, så känner jag att men nu, det här ska jag prestera idag. Det här ska jag lösa idag istället för att nej, det tar jag någon annan dag. Ja, den är ju som en del av vardagen. Hur det skulle se ut att avsluta den, det vet jag inte och det vill jag inte veta. Man hoppas ju alltid att någonting ska hjälpa till. Och det här var ju faktiskt över förväntan.